Lena. Jo. Kom til kyrka. Jo, kom. Om du var där och sjöng så skulle folk komma. Kom och ta hand om musiken i kyrka. Men bara för att du kan stå och skråla framför en massa halvfulla bönder på dansbanorna så ska du inte tro att du kan platsa i kyrka. Det är 8 personer inne, inklusive Jesus på korset. Hur har ni tänkt få ihop folk till detta? Det är ju fler stämmer i händens halleluja än vad det finns folk i byn. Lena har suttit i kassan på ICA i 16 år. Hon känner varenda kotte på 10 mils avstånd. Mostrar, ja. Kusiner. Ja, så enda kvalifikationen för att vara med här är att man har handlat mjölk på ICA. Men håll käften! Du sa att det här var min konsert. Det här är rena självmordet för dig. Jag fattar inte att du kommer att bli utskrattad. Vadå? Det står ingenstans i Bibeln att Jesus ordnar dans i synagogan. Nej, han kom aldrig på det. Tror du att du är någon? Det är du inte. Kom ihåg det. Hej, välkomna. Då sjunger vi i refrängen. Den kan vi, den är lätt. Halleluja. Högre! Du är otrolig, Lena.